Snabbt,
ضرب. Snön. Titta, titta på Samuels snön! Så giftig är han. Thank you.
Ja,
Fotboll! Visa! Yes, Max! Max! Bra boys, du kan inte spela ut! Bra boys, det vinner boll! Hela tiden vinner boll! Kom igen!
boxen. Ja, en liten touch på den där ser ut som. Kim Svensson är med. Ahlberg vill ha den. Passat perfekt. Det är fint försvarsspel av Ulfberg. Läge för Rigbyholm. Någon meter för långt ut för att kanske gå för det, men... Vem har mer marker, boys? Ja, vi får se. Där har vi den! Hampus Svensson står där och det gör han Hampus Elfstrand. Det ser ut som att det blir Svensson som kommer att driva in den här högerfoten. Samuel Östlund redo. Garanterat. Nej, det blir en vänsterfot. Lyftningen där, lite för lång. Infallen på Simon Svensson. Varje mål, varje mål! Smäll!
plats, nu är vi på plats. Som du kommer att kunna se på just på sajten.
med sig i de där sekvenserna. Mycket bra den passning mot Kvinna som tappar på den där. Sådär ska man inte sätta på alla kamrater riktigt. Svensson snabbt igång. Det vi har fått se här nu är ju en avmattande offensiv på Göteborg. Det var en bra stund sedan han... Från Svensson. Högsta fart från Släppenhäll.
Vikingavallen